på er allihopa. Det var ett tag sedan som jag la upp något nu. Jag har ju varit på den här täckdikningen som ni som kollar på Instagram har ju sett en del av det faktiskt. Men det är ingenting som jag filmar och lägger ut på YouTube direkt. Med att det inte är på våran gård. Jag har lite semester nu med. Så passa på att försöka skjuta ett vildsvin som är här nere i havren. Jag går förbi ett kornfält här. Och nu ser jag att syrans barn står och knackar på ett fönster och vinkar till mig här uppe. Så jag ska ägna mig åt dem lite till. Det är alltid roligt med småbarn och sådär. Det var faktiskt så att min systers man där då, han hade korn på den här grisen igår kväll. Det var en katt som skrämde grisen. Så det var lite retligt. Men se om jag har bättre tur. Spannmålen börjar bli mogen nu. Vi var ju ganska tidigt ute. Det här kornet, jag tror det. Eller, det har ju frosten nöp av det rejält. Så. Men det insåg under så att den verkar ju ta sig. Så vi är rätt så nöjda ändå. Men vi får se vad det blir av den här filmen. Om jag har sån tur att grisen kommer och jag får med den på bild. Någon gris blev ju inte skjuten för mig den kvällen i alla fall, men det var ju en fantastisk kväll att sitta ute i alla fall. Idag, måndag, den lilla semestern är ju slut och vi börjar dagen med att skilja från aveltjuren, den ena av dem. Vi är en kvar ute hos kvigorna, men vi tar han så fort det blir läge. Men nu vet vi då, med att vi skiljer från den här 1 augusti nu då, och vi släppte han väl 17 maj om jag inte minns fel. Så innebär ju då att där har vi ett kalvningsfönster nu då i vår. I år blev det så att vi har fortfarande var det 3 kor kvar som inte har karvat. Och de karvarna kommer bli träliga eftersläntade. Och vi har ju gått och vaktat på dem där i sommar. Så för att undvika det och för att få en tät kalvningsperiod så har vi tagit en. Tjuren här nu då. De korna som inte är dräktiga nu. De får vi ta ett beslut om vad vi gör med efter det då. Jag ska åka och hämta ett last balar nu. Och tänkte att ni skulle få följa med på det. Vi har ju några stående på en annan gård i närheten här. Som vi kör hem och forar upp till korna. För betorna är ju tyvärr slut nu. På grund av dåligt med regn. Så vi forar här på foderbordet. Och så får de gå in. Då tar vi tillvara på gödseln igen. Så hamnar den i gödselbrunnen. Och kan komma till nytta ute. På åkaren igen då. Och det tycker vi är bra.
Så, skönt att få hem de balarna där. Jag sa ju inte det innan, men vi stödfodrar ju här. Det sa jag ju. Men till dikorna då, så hämtar vi balar på det här andra stället. Det är ju 3D-skördsbalar från förra året. Lite andra skörd. Och det är perfekt att fodra upp dem nu. Det gräser väl lite mindre smakligt, eller hur man ska säga. Än till exempel första skörden som tjurarna får som står här. Och då när beten är slut här då, så då tycker de att det är jättegott att få de där balarna och kossorna. Så att de får det att äta, och det är ju som hö. Det är ju som balar här till exempel. Så det är vi inte, ja, det de inte äter upp, vi byter det rätt så ofta. Det ströver med tjurarna som går in här istället. Det funkar jättebra, de håller sig jätterena och fina. Och det är lite roligt nu när jag har varit borta ett tag, jag har fått täckdikningen, och ser man verkligen hur himla snabbt de växer, de här tjurarna just nu. Det är ju några av dem som faktiskt redan är klara, och det är skönt att se. Som ni såg här på drönarbilderna på slutet, så är havren nästan klar med, så att det smäller väl bara till här nu, så måste tröskan hem, och det är några små grejer som ska fixas på den innan vi kommer igång och köra. Och sen tror vi har ett last kvar att hämta ner på spannmålstorken, men som vi ska fylla upp i en silo här hemma, så att det är verkligen tomt där nere, och gör i ordning den, så att det kommer nog mer video här. Men hoppas ni tyckte det var kul att följa med på den här så länge, så hörs vi. Ha det gött så länge. Hej med er.